Vi har tagit av oss skorna, Lotta. Ja, det har vi bokstavligen. Hur ofta tänker du på din pappa? Varje dag. Varje dag, med glädje och ibland med saknad. Men oftast glädje. Det är dags för Hitfabriken att uppmärksamma en av våra absolut största underhållare, Povel Ramel. Han var ju helt otrolig med sina texter och sin musik. Ja, ett geni om du frågar mig. Ja. Jag har bett Lotta här att välja ut 8 av sina favoritlåtar. Det tyckte du var lite taskigt. Ja, elakt faktiskt, Fredrik. Av 960 ska jag pointa ut 8. Ja. Det var en omöjlig uppgift, men det är gjort. Är det någon låt som du tror liksom kommer förvåna lite? Ja, det är det faktiskt. Jag har inte bara valt örhängen utan lite udda saker också, som jag hoppas att ni kommer uppskatta, för det är ju jag. Missa inte programmet Min pappa Povel Ramel, som finns ute nu på Spotify och på andra poddplattformar. Precis.